Hallå, oh, hej kissekatter, hallå! Allt bra, roligt att vara här på Raw. Roligt här innan Mårten sa, känner du ditt råa material? Känner du? Jag ska köra alla mina råa skämt. Så håll i hatten. Jag vet inte vad jag ska göra, ni vet alltid. De flesta av mina skämt kan jag i princip göra på ett ålderdomshem. Till kaffet, sådär i vanliga fall. Många av mina skämt börjar sådär. Hallå, hej! Har ni tänkt på det här med begonior? Vad är det för? Men jag har tuffat till mig idag, så är ni beredda liksom nu. Okej, nu kör vi. Har ni tänkt på det här med begonior, era fittor? Vad är det för en rock? Nej, jag brukar inte prata så mycket om sex och så när jag uppträder i vanliga fall. För jag tycker att man ska mer prata om sånt man har erfarenhet av. Och nej, bara skojar. Jag jökar rätt mycket. Men jag tänkte jag skulle ge lite tips. Om ni vill vara lite så här råa i vardagen. Alltså om ni har tråkigt i ert liv. Om ni vill liksom pigga upp vardagen med att jävlas med folk. Lite grann sådär i smyg. Här är några bra tips. Nästa gång ni åker buss. Prova att resa er upp för någon som är i princip er egen ålder. Alltså eller någon som är i 40-årsåldern eller sådär. De blir så förvirrade. De säger, nej men oj förlåt, varsågod. De sa, nej men det är okej, jag kan stå. Så, är du säker? Okej. Okay. Och så resten av resan kan man liksom sitta och ge dem sådär små uppmuntrande leenden och sådär. Det vill säga, kämpa på. Härligt att se. Om ni har barn, en rolig grej, det är att man kan liksom låtsas att man förklarar saker för sitt barn så att andra hör det. Om ni står bredvid någon sån där affärsman i kostym eller sådär, så kan man säga, jo, du förstår att den där farbron, det är en sån farbror som tycker om andra farbröder. Han tycker om att pussa och krama dem och sånt där. Men det får han göra precis hur mycket han vill. Till slut så kommer de ju fram och säger såhär, du, ursäkta, jag är inte homosexuell. Oj, förlåt. Nu ljög farbron för oss.